I den här filmen så tänkte jag visa hur man kan göra ett gångjärn i trä. I det här exemplet så har jag två bitar i björk. Jag ska alltså börja med att göra den här biten. Och då ska jag markera ut var jag ska såga här. Jag börjar med att markera ut tjockleken på materialet. Och det gör jag genom att lägga träbiten jämnt i kant på den. Och sen så tar jag penna och så ritar jag. Så jag får ett streck så. Sen gör jag samma sak på andra sidan. Ritar ett streck. Så jag har ett streck på den sidan, ett streck på den sidan. Och ställer in det på ungefär det mått jag vill ha. Rita på. Och så ritar jag naturligtvis på andra sidan också. Och även på änden. Så där, när jag har ritat på det, då ska jag såga ner efter de strecken ner till det bottensträcket. Och när jag är nere vid det strecket i botten, då slutar jag. Jag gör likadant på andra sidan. Här är det naturligtvis viktigt att såga parallellt med kanten, rakt ner. När jag har gjort det här, då ska jag hugga bort den delen i mitten och det gör jag med ett stämjärn. När jag har huggit ner där, då vänder jag på stämjärnet, platta sidan neråt och så tar jag bort. Sen återupprepar jag processen. Hugger rakt ner. Och så tar bort. Samma sak igen. När man har huggit ut så här så ska det se ut så här då. På båda sidor ska det vara rakt och fint. Då lägger jag bara den jämst ovanpå. Så ritar jag med en tunn, tunn penna. Helst vill jag ha en liten stiftpenna. Så det inte blir för tjocka streck. Eller en väl vässad blyertspenna. Jag har ritat på det. Och då ska jag rita åt andra hållet här också. Jag gör samma sak på andra sidan. Sen så kan jag ju faktiskt rita på kortsidorna också. Eller om jag hellre vill så kan jag också ta en vinkelhake och dra över de linjerna där. Det som ska bort och det som ska bort. När jag nu sågar så är det viktigt att jag håller mig på utsidan om strecket. Sågar bort strecket så kommer den bli för liten och då kommer det glappa här i. Och så på andra sidan också. Det passar inte. Och det ser jag direkt att den är lite tjockare. Men det finurliga nu med att jag har sågat lite för stort, det är att jag lätt kan fixa till det. Och då tar jag bara och skär rakt in. Så skär jag av fibrerna. Och så testar jag. Och nu är det nästa. Ja, jag skulle nog vilja säga att det är inte så dumt. När vi nu har satt ihop den så här, då ska vi markera ut var vi ska borra, alltså sätta själva den här centrumpinnen som gör att sådana snurrar runt. Och då använder jag strykmåttet som jag har ställt in på mitten av tjockleken på den här. Och så åt andra hållet också. Och där har jag exakt centrum. Och sen ska jag borra precis rakt igenom med ett 4 mm borr. För den rundstav jag ska ha här i är 4 mm. Har jag en annan storlek på rundstaven, ja då får jag ha en annan storlek på borren också. Så, nu har vi borrat det här hålet rakt igenom.
Och så ska vi sätta i rundstaven här då. Nu går det naturligtvis inte att snurra den. Eftersom vi inte har rundat av kanterna här. Det som jag behöver göra nu. Det är att se till att den blir halvrund. Den här. Och det som jag gör då. Det är att jag. Man kan ju använda någon kurvmall. Eller en cirkelmall till det här. Eller en passare. Eller så ritar man på frihand. Nu kan jag ju göra detta med en vanlig handfil. Eller jag kan göra det i skivputsmaskinen. Den här gången tänkte jag göra det med en handfil. Så. Men jag tycker att jag är nöjd. Då tar jag loss den här. Jag tar ur sprinten. Och så vänder jag på den. Sätter den åt andra hållet istället. Och så sätter jag i pinnen. När jag har vänt på gångjärnet, då kan jag alltså svänga gångjärnet så här. Och det kanske man tycker räcker. Eller så filar jag även andra sidan då. När man har filat den så den är jämn hela vägen. Då kan man ju se om det går att svänga på den. Så, nu är det bara att såga av överbliven rundstav där. Så där, nu är gången klart. Nu är det bara upp till dig att snygga till formen. Och naturligtvis så kan du välja att göra den tunnare eller tjockare det här gångjärnet. Nu är det din tur att pröva. Lycka till!